Bohuslän Big Band ni lyssnar på. Bohuslän Big Band. Once I get you up there where the air is rarefied, we just fly starry. Once I get you up there, I'll be holding you so near. You might hear angels cheer, 'cause we're together. Weather wise, it's such a lovely day. You just say those words and we'll beat those burdens down to Acapulco Bay. It's lovely for a flying honeymoon, they say. Come fly with me, let's fly, let's fly away. Fashion Center. Äntligen idag så står vi här. Mitt namn är Annika Berg och jag verkar inne på Textile Fashion Center tillsammans med många olika verksamheter. För att inleda denna invigning så tänker jag lämna av över ordet till Lars Bäckström, landshövding i Västra Götalands län. Välkommen. Tack så mycket. Och vänner, vilken dag. Bohuslän Big Band i Borås. Klockan är 12. Solen lyser. Det är varmt, det är sköna maj. Och snart börjar det. Ni vet alla dagar. De flesta är sig ganska lika. Vad gjorde du för en månad sedan? Vad gjorde vi för ett år sedan? Och så finns det de där dagarna som är så där lite speciella. Idag är det en sån dag. Ni vet den där första sköna dagen i maj. Man går ut på promenad. Kanske nya kläder. Och man känner sig så där riktigt glad och lite fin. Idag är en sån dag. För idag invigs Borås Textile Fashion Center. Det är ju liksom bara att se på paketet. Det stora huset. För att förstå att i det finns det väldigt, väldigt mycket. Och se på skulpturen. Jean Plensas House of Knowledge. Det är ett hus för kunskap. Och se på skulpturen, alla bokstäverna som Alf Henriksson skrev i sin ABC-bok. Alfabetets användning anar aporna aldrig. Nej, så är det. För människan är unik både i sin förmåga att förstöra och sin förmåga att skapa. Människan är det enda djur som kan rodna och har anledning att skämmas ibland. Men i orden och bokstäverna lagrar vi våra minnen och skapar vår framtid. Om det vi inte kan tala och skriva måste vi tiga. Och se på Borås från 1621. Det är alltid samma Borås. Men varje år, varje dag ett nytt Borås. Det är nya människorna. Och det är människorna tillsammans i kunskap som skapar Borås. Så är det. Och vi säger Borås, no limit, utan gränser, gränslöst.
Textil Fashion Center är inte bara bra för Borås. Det är bra för hela länet, hela landet. Se Plensas skulptur, sådana saker hittar man bara i. Ta några exempel, Fukuyari City, Japan, Chicago, London, Nice, New York, Barcelona och så här i Borås. Det är fantastiskt. Alltså Borås tar plats. Det går en röd tråd från den gamla fabriken till de nya möjligheterna i det nya Europa. I vår nya globala värld. Grattis Borås till era nya kläder. Grattis till Textil Fashion Center. Och nu blir det ännu mer textil, för nu kommer en annan Lars. Lars Wallin. Wow, så otroligt. Det var här den här viktiga dagen av invigning av Textil Fashion Center. Ett unikt projekt som jag verkligen har varit nyfiken på ända sedan jag hört talas om det här för flera år sedan faktiskt. Jag tycker så häftigt att Borås har tagit ett aktivt beslut att återta positionen som ledande textil- och modestad och inte bara leva på sin historia. Och att skapa utbildningar i världsklass som och spännande möten inom textil och mode tror jag kommer definitivt att locka studenter från hela världen och skapa en åter att Borås blir ett center för mode och textil. Så himla häftigt. Och jag har varit på en rundvandring här i huset och är så ledsen att jag inte är elev idag och får gå och få den här möjligheten med de här häftiga mötena som kommer att ske här inne i huset. Otroligt, otroligt häftigt tycker jag. Och jag tror att det som har gjort starkast intryck på mig de här timmarna som jag varit här på rundvandringen, förutom de här otroligt häftiga lokalerna, det är personen som jag mött här av alla inom sina olika verksamhetsområden. Och alla verkligen brinner för det här projektet och vilken energi det skapar. Jag känner mig nästan hög här av mottagandet som jag fått. Det är otroligt häftigt och verkligen, verkligen grattis till Borås som har fått den här möjligheten nu och förvalta det här ordentligt. Och själv så längtar jag lite extra till ett modemöte nästa år då min utställning Fashion Stories kommer hit faktiskt till Textilmuseet. Ja, jag vill bara säga igen, grattis Borås och lycka till Textil Fashion Center. Tillsammans. Vi gör detta tillsammans. Det är många verksamheter. Det är Borås stad. Det är högskola. Och det är näringsliv som samverkar tillsammans för att göra detta möjligt. Och det är så i Borås så knyter vi band. Vi ska knyta relationer i det här huset. Man kan aldrig vara ledsen med en ballong.
Låt oss vara glada. Låt oss ha mycket ballonger, för det behöver vi allihop. Och mycket glädje med detta hus. Tack ska vi ha allihop. Vilket ska göras under ordnade former, så ska ni nu få njuta av Bohuslän Big Band som spelar ytterligare en låt här från scenen. Sen så ska ni omforma oss själva. Det kommer bli en stor överraskning för er. Yeah.
Another Mister. Another Mister is a showroom based in Gothenburg, and we sell the designer products of online-based brands. So you can see some Swedish design, and also some photography. Vi har frukt. Bara på en drink där. Här kommer biljetterna tillbaka. Ja. Precis. Bytter. Bytt. Den röda är äpple, blåbär, jordgubb och hallon. Och den andra är apelsin, mango och passionsfrukt. Det allra bästa resultatet kan man säga är att H&M, Stockholms huvudkontoret, har bestämt att den här inköpsutbildningen är den bästa i landet idag. Så att vi var uppe nu efter påsk, var 19 stycken i klassen. Uppe på intervjuer, de ville liksom, fick in intresseanmälningar, alla var på intervjuer. 13 stycken blev utvalda och de 13 ska vara på praktik i höst. Ja. Nu brukar de säga att man kunde se på viskan vilken färg som var på modet. Ja, precis. Nu gör vi inte det längre, tror jag. Är det lägenhet? Ja, det stämmer. Längst bort där så är det nybyggt också då. Så det är studentlägenheten. Så får man gå en riktigt flott utsikt över vattnet där. Sitta och gona i solen på sommaren. Det här. I was trying to get you in the other end of the frame. Vi kan ta sig bara över jobbet. Ja, jag ska testa en tid där. Thank you.
i några sekunder så dör. Att du var influerad av Vävskolan och har mycket bilder på det. Verket har ett namn, det är inte Fragment. Vad kan du säga om det? Alltså Fragment betyder ju bitar, något som inte är helt och något som är pågående egentligen. Och för mig ser det konstigt nog, det här ser ut som en skiss för mig. Jag märker att jag jobbar ofta så att det är mer och mer med åren har blivit så att sakerna är skissaktiga och behåller någon slags skissprocess i sig. Sen tycker jag att det ser ut som naturet så mycket, vilket mina grejer ofta gör. Hur känns det? Nu ska du alldeles strax dra i snöret. Jag tänkte på det här, hur det känns. Det känns ju mycket på många sätt, men det var en väldigt trist låt. Plötsligt händer det. Ja. Så känns det. Varsågod Pasi, scenen är din. Okej, okay, tack. Hallå där! Nu fortsätter vi vår sändning från Textile & Fashion Center som är invigs idag. Strax kommer vi Robin, gamla idolen från Svenljunga, hit och spelar en låt live här. Men först ska vi få nyheter och senaste nytt om läget på Stora torget också i Borås, där det är ju ett bombhot. Tilldragelse vid Textile & Fashion Center, det händer ju väldigt mycket idag.
Och nu är det dags för oss att, även om den har varit igång kan man säga, så är det dags att mer formellt inviga årets skulpturbiennal. Borås internationella skulpturbiennal. Och jag heter Pontus Hammarén. Jag är chef för Konstmuseet. Och i år är jag tillika också curator för biennalen. Alltså det är jag som har valt ut de medverkande konstnärerna till årets biennal. Tack vare ett sällsynt lyckat samarbete med näringslivet har vi år permanent lyckats införliva ännu ett storverk till den samlingen. Jag tänker förstås på Jaume Plensas House of Knowledge. Och vi har också med medel från en av stadens fonder kunnat köpa in ett annat spektakulärt verk som ni ser där borta till vänster om byggnaden. Xavier Villons Vibration. Och det är ett verk som liksom tycks stå i ständig skakig rörelse. Mycket fascinerande. Precis som House of Knowledge. Två helt olika uttryck måste man tala om. I år har det känts naturligt att förlägga biennalen hit till Textile and Fashion Center. Det här centret, det är uppenbart, det blir en högintensiv samlingspunkt i stadskärnan. Tungt förankrat i Borås textila identitet. Now I would like to welcome on stage all today present artists involved in the Biennale. Please come up and give them a big hand, please. Jag berättar om Eva Hill förut, vi känner henne många. Som har ju stått bakom Holly här uppe. Och vi har Lars-Åke Åberg som ni inte ser här precis i närheten. Hans verk är inte här alltså, vare sig inomhus eller utomhus, utan vi har en satellit uppe på Norrby. Den ska ni givetvis upp och kika på så fort ni har chansen. Den ingår i biennalen och ni hittar ju alla placeringar var skulpturerna står. Det finner ni i vår katalog som ska vara tillgänglig stort sett överallt, här inne i alla fall. Sen har vi Mikael Schlö. Ge först Eva en applåd. Du fick det. Och jag vet inte om Lars-Åke fick en, jag börjar bli snöre. Mikael Schlö, han är här i närheten med sitt verk. Vi ser det längre bort. Det är en liten kille som är på väg hit till Textile and Fashion Center. Och vi har Hans Gottlin, en boråsare, som har ett verk en trapp upp här inne. En applåd. Xavier Villon från Frankrike som har gjort den magnifika ekipaget som jag berättade om, men han har också gjort figuren Michael där borta utanför entrén. Lucy Glendinnings fjäderklädda figurer hittar vi i tre montrar en trappa upp. De är väldigt fascinerande måste jag säga. Ta en titt på dem om ni inte redan har sett dem. Lucy Glendinning. Meta i Seus Berlin, hennes fascinerande, gåtfulla skulpturala installation finner ni direkt när ni kommer in till höger. En applåd. Nandi Mantambo, som är vår mest långväga gäst, kommer från Sydafrika. Hennes fantastiska verk finner ni en trapp upp till vänster. Det handlar bland annat om en kohud och också ramade verk. Lite på samma tema kan man säga. Nandi Mantambo. Assa Kauppi har en väldigt söt men lite ensam och klart ledsen tjej som sitter för sig själv en trapp upp.
Den är inte helt... I verket kommer också fullbordas snart med fotografi som kommer upp ganska strax. Assa Kauppi. Don Christian Larsson, han är nog den enda jag kan komma på som är representerad både här ute och här inne. Ni har säkert tittat upp på skorstenen, det ska ni framförallt göra på kvällen eller nattetid, för där finns ett vakande öga över oss alla. Det kommer ju bli allt synligare kan man säga, ju mörkare det blir sen i augusti, september. Och sen så har vi en lite skrämmande, mäktig gestalt långt borta i korridoren på andra våningen, en Napoleon-liknande gestalt som heter Tea Party. Bo Christian Larsson. Och Nick Curry slutligen, eller Moomus som är hans artistnamn. Honom ska ni snacka med, men ta det han säger med en nypa salt. Han är en konsekvent lögnare. Nick Curry. Eva Hild heter jag, Boråsambassadör till lika konstnär. Och det är väl framförallt i rollen som Boråsambassadör jag står här idag. Jag tänkte hålla ett kort tal till skulpturens ära. Praise the sculpture! Välkomna till årets skulpturbiennal, eller som man också skulle kunna säga, skulpturfestival. Willkommen, bienvenue, welcome, bienvenido. I år har vi en stark uppställning. This year we had a strong lineup med bidrag från, with contributions from La France, L'Espagne, England, Scotland / Japan, La Belgique, South Africa, L'Autriche, Deutschland, you name it. Mina damer och herrar, vi har just fått ett resultat. Ladies and gentlemen, my dear friends, we have got a result. La France 84 points, England 63 points, Sweden 48 poäng. Nej hörni, sorry. Det går inte att tävla i skulptur. Här handlar det om helt andra saker. This is about other stuff. Skulptur kan vara stort, skulptur kan vara litet, en avbildning, en seriefigur eller helt abstrakt. Det måste inte vara praktiskt och inte funktionellt. Den kan berätta om våra liv, om existensen. Var känner du igen dig? Hos ute? Vem talar till dig? Pinocchio eller Bordy? Låt oss vara stolta över vad vi har och ta hand om det och visa resten av världen. Kom till Borås och kolla vad vi har här. Sculpture is for everyone. Please come to Borås and check it out. Det här är Borås skulpturbiennal. Välkomna, willkommen, bienvenue, welcome. Till den invigningen. Det har ju kommit på min lott att säga några ord som invigning. Nu har det ju sagt så många kloka ord och så mycket fint här att det är mycket av det som jag har i mitt lilla manuskript, det kan jag skrota. Och det är klart att jag vill också i det här fallet prata om de som har bidragit så fantastiskt. Det är alltså Sparbanksstiftelsen Sjuhärad, Paul Frankenius och Joakim Hedin. Vi måste tacka er för varje gång. Detta är strålande. Och med det så tycker jag att ni har stått här väldigt länge och mått rätt så bra i solskenet. Men ändå vill jag förklara 2014 års internationella skulpturbiennal invigd. Tack ska ni ha.
lite mer romantisk och akustisk typ spelning ikväll. Och vi vill också välkomna en hornspelare, Adina heter hon. Vi ska kompa oss. Hoppas ni gillar. Som inte fick lyfta på grund av orkan. Tough luck, tänkte vi. Ringde och bokade Sveriges bästa liveartist istället. Ni förstår naturligtvis vad jag pratar om, och det är ju Team och Racing. Känd från början kanske från Vågan Hellströms
band från hans egna band Your Majesty, och har sedan solodebut 2005 släppt 6 stycken solskivor. Han är helt enorm på scen. Ge mig en stor applåd för Timo Räisänen. The fire.